Miley, jag har fått så många förfrågningar om att jag ska berätta lite och visa min så här uppfödarpärm. Så ja, jag tänkte göra det. Och det är en helt vanlig pärm så här som jag där jag samlar alla mina saker som har med uppfödningen att göra och så. Här på baksidan så är det lite bilder på kaniner av olika raser. Tan, gud, jag vet inte hur man uttalar tyringer. Nej, jag har ingen aning. Mobba mig inte, jag vet inte hur man uttalar. Herbelin och... är det inte... Det är inte... Nej, vad heter det? Nej, du skojar. Frasse, vad säger man? Nej! Fransk vädur. Så. Ja. Och på framsidan så står det Nirvana sexar. Uppfödning, eller uppfödare av liten växt i svart och vilt stod det innan. Men jag har ju bytt inriktning till Havanna. Det är en bild på en kanin med påskägg typ. Jag tyckte den var lite söt. Och så då uppförarnumret T74 medlemskap och så. När man öppnar här så står det lite så här välkommen som ny medlem och det står lite om mitt uppförarnummer och så. Här i den här lilla grejen så har jag kullar och intresselista. Det där är en kanin med satinpäls, elfenbenrödögd. Det står här. Ja, jag bara har den bilden för att jag tycker att den var söt liksom. Och när man då kollar i pärmen här så här är min kundplanering 2014 till 2015. Jag kan berätta att jag kör med en ny grej som jag testar nu för att göra det enklare för mig att liksom hitta och se och så. Om det är två stycken som ska paras så skriver jag siffror här bak. 03, leveransklara 03, 04, leveransklara 04. Så att jag lättare hittar och så. Och det betyder att 03, det betyder att det är min tredje kull som jag tar. Och varför jag har nolla framför det är liksom... jag vet inte riktigt. Jag vet faktiskt inte riktigt varför, men liksom när det blir sen ett högre tal så blir det en etta och nolla där. Typ. Jag vet faktiskt inte varför. Jag har det. Jag tycker det ser enklare ut och jag ser mycket bättre då. Jag är lite blind. Ja. Här är då intresselistan. Ja. Jag är lite dålig med att gå ut med att jag ska para sådär. Jag har beställt min första så här block med stamtavlor så därför så har det inte kommit in. Men här i alla fall stamtavlor här bak då. Men det finns ju inga stamtavlor för jag har inte beställt. Men ja, snart finns det på väl. Här är härstamningsbevisen. Ja, sådär. Här är lite allmänt olika sådana papper som jag rivit ut som jag tycker är viktigt. Det här är materiallagret och sen så olika utställningar. Och jag kan faktiskt visa här vilka utställningar jag ska gå på. Nej, det här var inget. Va? Nej, det var fel. Här, tror jag. Nähä? Jo, vi tar den här. Det är Alingsås då, den... Ska vi se. Där. Nej, det står inte med alla. Men jag ska gå på en utställning i september. Och sen så är det väl... Det är väl... Ja, jag kan inte det utantill. Men det är en i december också tror jag. Eller i november. Så jag ska kolla med mina kompisar som bor i Blekinge. För den är... I Blekinge. Och det är väl lika bra så att jag kan ta den här världen. Det är jättekul. Ja. Och här är avelsdjuren då. Det här är Akala. Men i och med att jag ska få in en hona som heter Holly. Gjorde jag nämligen så här. Akala, hon är besläktad med Nikito. Och så såg jag även att lilla... Ja. Ja, precis. Om man tittar här bak.
där det står namn så ser jag Pontus. Ja, och Pontus. Det betyder alltså att Nikito är besläktad med Chaplin. Ja, nej, jag märkte liksom, det går inte att, jag kan inte liksom så här köpa fler liten rex i Skåne, för typ alla är besläktade med varandra, känns det som. Så att det är därför jag skaffar in det här avelsparet uppifrån norr. Holly och Harry. Eller Harry, som jag säger. Och det gör också att Aquala och Chaplin får komma till nya hem. Antingen hem som kan avla med, alltså så här, avla på dem eller så. Eller familjer eller någonting sånt där. Och ja, det är ett svårt beslut som jag har tagit, men det går inte att ha så mycket besläktat. Det är så... Det är faktiskt jättestörande. Inte att ha besläktat, men alltså att de är besläktade. Det är jättetråkigt, men ja, nu får jag väl avla. Jag får i alla fall avla på den färgen som jag alltid har velat avla på, och det är Havanna då. Så att det är därför det är en liten lapp här med Holly. För här i kommer Hollys samtal att vara. Ja, men det här är då Aquala. Jag tänkte berätta lite vad det blev för färger liksom. Hennes pappa var Madagaskarex och mamma var Lux, och hon blev då viltblå. Tre färgvarianter i kullen. Mercy. Det finns ingen stamtavla här än. Jag ska som sagt skriva stamtavla till henne snart. Chelsea. Hennes pappa var svart. Hennes mamma var också svart. Och hon blev svart. Och det var inga färgvarianter i kullen. Det borde egentligen stå ett kan. Nej, jag vet inte. ja. Nikito, hans pappa var dalmatiner svart, hans mamma var viltblå, som sagt. Mamman är Aquala. Fyra färgvarianter och han blev svart. Harry, hans fader var svart. Mamma var Castor. Nej, när jag tänkte det, jag bara, Harry. Nej, jag menar Chaplin. Chaplin menar jag. Jag är lite snurrig idag. Hans pappa var svart, hans mamma var Castor. Det blev två. Svart och Castor. Och han blev Castor. Ja. Här är bedömningskortet till honom. Bedömningskortet till Chelsea. Och så här ser den ut då, pärmen. Ja, hej då och ha det bra. Hej då.